som helst kunde sitta, bara blunda. När man blundade så kom man till en lila buss som man bara kunde välja vilket land man ville åka till. Och så valde man just Petterland och så åkte man dit. Men regel nummer 1 var inte äta kyckling. Regel nummer 2 var du måste älska kyckling. Regel nummer 3 var gul måste vara din favoritfärg. Nummer 4, kyckling måste vara ditt favoritdjur. Du måste kunna göra stöpetsspråket. Man hade alltså kunnat göra det till en bibel.